Så nu får ni sätta landsvägsgubbarna på plats alltså. Alla tre. Ja, det är grymt. Varför specialisera sig? Jag kommer inte vinna. Det sa du igår också. Lycka till nu. Tack. Tredje? Ja, men då är du rutinär ju. Var inne och dominera nu. Ta spurten som igår. Eller hur? Ha kul nu. Njut. Det syns på pedalerna vilken som är din egentliga sport, eller hur? Ja. Lycka till nu. Kul som hoppar. Det här var ju en väldigt välförtjänt medalj. Chippet är bra att ha. Har du tejpat den också nu? Sen är det en jättelång raka bort. Ta ett skräphet. Bra killar, kom igen nu Hampus, det är din dag idag! Bra killar, kör! Får vi tacka Nils pappa också, annars hade det inte blivit någon start idag kan jag säga. Tack, tack. Så Hampus, du är skyldig Nils pappa ner nu. Ja. Tredje gången och så gå in på en fin fjärdplats eller? Mm, grymt. Det var roligare igår va, eller hur? Ja. Ja, för du råkade honom när hans växel hoppat ut. Bra kört. Vad gjorde Linus då som stack iväg där? Ja, fick den i svängen där borta. Mm.
grattis, vilken grym spurt. Ja, tack så mycket. Den, hade du klarat ut den innan liksom, du visste exakt vad du gjorde. Det var riktigt fint. Ja, jag hade lite så här planerat att i den kurvan så skulle jag köra. Jag hade planerat lite innan att så jag låg lite längre bak. Det är det där. Ja, snackar bara. Alla var jävla snyggt. Ja, stort grattis. Ja. Hem och fira nu då. Ska man ha 2,5? Hampus Kjellberg, Seco Master. Linus Törnström! Riktigt härlig körning! Riktigt jobbat, grattis! Det var han att attackera med, så det var fortfarande kul, så det var bra. Ja, det var kanske.